Kungsfågeln här gör ju täta stopp. Den flyger inte så långt. Den flyger kanske till och med så kort som möjligt innan den stannar igen och äter upp sig. Och de är väldigt väderkänsliga och driver gärna iväg med vindar och så att de passar på att äta när de har möjlighet. De här flyger i etappen ner till Sydvästeuropa någonstans, oftast inte speciellt långt. Det händer till och med att de övervintrar i Sverige. Det är ganska tuffa fåglar som äter spindlar under vintern även när det är ganska många minusgrader. Flyttningen går ofta till så att de flyger just i etapper, och är det en tuff etapp till exempel över Östersjön så kan de stanna några dagar på andra sidan Östersjön och äta upp sig. Och innan de är i så pass god form att de kan ge sig vidare. Den här kommer förmodligen inte att flytta speciellt mycket längre än någonstans ner i Sydvästeuropa, alltså Frankrike eller eventuellt Storbritannien eller Tyskland. Så att inga längre sträckor. Den kom... Här är det en kungsfågel. Jättar. Ja, man tittar på den. Nämen. Jag tar reda på vilket kön den här fågeln har. Det är inte alla arter det går att säga, men för kungsfågel är det ganska enkelt. Och då kan man peta upp gästfjädrarna lite så här. Då skriver vi ner hane. Nästa steg i sin tur är att bedöma hur gammal den här fågeln är. Och det finns några knep. Och generellt är det så att fåglar ruggar. Och det kommer att göra att de har olika generationer fjädrar i vingarna. Och även på övriga kroppen. Och detta kan man ibland se. Och som avslutande steg så blåser jag undan gästfjädrarna. För att bedöma om skallbenet är helt förbenat. Det är alltså så att fåglar har en fontanell som unga kan man säga. Och det tar ofta något halvår innan skallen är helt förbenad. För att fåglar inte har något pigment i huden under fjädrarna. Så blåser jag undan bukfjädrarna här. Så är det lätt för mig att se att den har fett inlagrat under huden. Det syns som en liten orange hinna. Och det övriga som syns, det är tarmar i form av svarta band och levern som ligger som ett mörkt fält upp mot bröstmuskulaturen. Den här är ganska välmående och landar kring en 4 på vätskalan och kommer förmodligen att ge sig iväg härifrån kommande natt. Väga fågeln, och det gör vi genom att stoppa den i en liten kopp. Ställa den på vågen. Den väger 5,7 gram. Som referens kan vi säga att en 5-krona väger 10 gram. Så att den är inte så tung. Och den här ska ta sig över Östersjön förhoppningsvis under kommande natt nu. Och ner till Västeuropa någon gång. Fåglar flyttar från Ryssland över Östersjön. Drunknar i Östersjön på vägen. Rasta lite hos oss, flyttar vidare över Östersjön och drunknar på Östersjön igen. Jag är helt övertygad om att fåglar tänker och känner. Och det är helt självklart, för annars skulle de inte fungera som organismer. Och de har en förmåga att resonera i många fall, och de löser ju problem och förändrar sitt beteende. Men jag är övertygad också om att det inte finns samma möjlighet till kontemplation och eftertanke som människan brukas av, dels för att de inte har tid. Alltså det måste finnas någon typ av en rationalitet i tänkandet för att kunna överleva när man är så pass hårt pressad som man är som fågel. Lägger man för mycket tid och för mycket eftertanke bakom vad man gör, så tror jag att man hinner inte med att leva, för att man har ett så pass hektiskt schema ändå. De fattar ju ett beslut varje gång det dyker upp en fara till exempel. Då är ju oftast det beslutet fly. Men då ska de ju välja rätt riktning och fly. Det finns naturligtvis också där en viss mån av instinkt, och ganska mycket kanske i vissa fall hur de ska resonera och hur de ska fly från olika rovdjur. Men ett val är det ju i vilket fall, och de fattar ju ett beslut att nu måste jag sticka iväg, annars kommer den här höken att knipa mig. Och även där kan man se att de resonerar olika. Olika individer fungerar olika, och det är väldigt tydligt många gånger när man har med flockfåglar att göra att de... Alla gör inte exakt likadant, utan de fungerar lite olika. När skymningen faller och de ska till att ge sig iväg, då är de helt ensamma och flyttar helt ensamma. De flesta fåglar vi har, framförallt småfåglar, tättingar, de flyttar på nätterna. Och det är framförallt för att undvika fara, men även för att de i viss mån navigerar efter stjärnor. Misstänker man, det är inte helt utrett. Men
de kör alltså sitt eget race och flyttar själva och använder samma riktlinjer då som de andra av samma art.